allihopa och god fortsättning på er. Idag så hade jag tänkt att visa mina julklappar för att nu har jag fått alla julklappar jag ska få detta år och jag vill visa dem för er. Inte för att skryta eller någonting utan bara för att visa. Okej, så det första jag fick var faktiskt något jag valde själv och det var en BH. Den ser ut så här. Den är jättefin, rosa och lite paljette på. Och den valde jag faktiskt själv för att jag sa till mamma att jag ville ha en BH. Men hon kunde liksom inte köpa en BH till mig som jag kunde ha. Också av mamma och min låtsas pappa så fick jag en mikrofon. Och den ser ut så här. Det är en handy recorder som man antingen kan hålla i handen och prata i så här eller så kan man lägga den liksom på bordet framför sig. Jag ska köpa en sån här strumpa till den här för att om man har en sån på så hörs liksom inte ljudet runt omkring och det blir bättre och renare ljud. Men den använder jag inte just nu för jag måste komma på hur den funkar och så vidare. Och sedan så fick jag en klocka. Den ser ut så här. Och det är en fake Michael Kors klocka. Men ja, den ser ganska fin ut. Och äkta tycker jag. Eftersom att jag tycker väldigt, väldigt, väldigt mycket om klockor. Så har jag sagt att jag ville ha såna här armband. Till mina klockor. Eller till min klocka. Min klocka ser ut så här. Och jag fick det här bandet. Och sen så fick jag det här gråa bandet. Och sen fick jag också det här lilla bandet. Och då kan jag liksom byta. För nu har jag de här tre plus det här bandet. Plus det här bandet. Så nu kan jag byta väldigt ofta och liksom matcha till min outfit. Ett till smycke som jag fick var av min lillasyster tror jag. Och det är ett örhänge som ser ut så här. Och eftersom att jag har flera hål i öronen så kan man sätta ett där och sen ett där. Och därpå är det ett kors och här nere är det bara smycken. Ett annat smycke som jag också fick var denna. Det är ett halsband och sen kan man välja olika symboler eller små smycken att ha i. Så det ser ut så här. Och sen så kan man välja att ha olika saker här i. Sen så fick vi också med små pärlor att också sätta i. Och sen fick jag en bokstav här i också. Ett A. Sedan så fick jag välja massa olika liksom smycken att ha i. Och jag valde en kors och en nyckel och en ängel och hjärtan och massa saker. Det sista smycket jag fick var ett armband och det ser ut så här. Det är bara ett rosa kors på det och sen så har man bara den så på handleden. Nästa sak jag fick som jag verkligen, verkligen ville ha var en drömfångare. Och den ser ut så här. Det är först en hjärtformad själva, jag vet inte vad det här heter, men nät. Och sen så är det hjärtan så här. Och sen så är det fjädrar. Och sen är den vit och fin och den ska jag hänga vid min vägg där jag har min andra drömfångare. Sedan så fick jag en tröja och den ser bara ut så här. Och sen så är det några fåglar på, storkar tror jag. Och sen bara går den ner så och sen så är den långärmad. Inget speciellt. Men så... Två stycken saker som jag blev nästan mest nöjd över var två stycken borstar ifrån Real Technique. Och först så är det en sån här stripple brush som man kan använda för att ha foundation och concealer. Och sen fick jag en sån här borste som heter All Over The Face, tror jag att det heter. Och jag älskar Real Technique för att de har en snygg liksom design och det är väldigt bra borstar.
Och sen så, de har kommit till H&M nyss, så de kostar 79,99 styck, vilket är väldigt bra pris för Real Technique. Sedan så fick jag en borste som jag verkligen har velat haft. Och det är en sån här Tangle Teaser. Som man kan borsta både i blött och torrt hår. Och den är liksom skön och ger håret liksom glans. Och den är skön och min är lila och rosa. Sedan så fick jag en till sak som jag valde själv, och det var en nagelbandsolja ifrån Depend. En sån här som man bara målar på nagelbanden här liksom. Sedan så fick jag en sån här cleansing spray för makeup borstar. Och det är bara den här vanliga ifrån H&M. Sedan så fick jag ett body butter ifrån H&M. Och det ser ut så här. Och det luktar vanilj. Sedan så fick jag en body splash ifrån H&M. Och det står att den ska lukta creme karamell. Den ser ut så här. Och sen så är det lite så här glitter i den. Så man blir lite glittrig av när man sprayar den på sig själv. Och sen nu så har jag två saker kvar. Och först så är det en korg med body scrub. Body lotion, en sån här man skrubbar med, en handtvål och sen också en hudtvål för hela kroppen, men den har jag inne i badrummet just nu. Men allt det här luktar honung. Sedan så fick jag också ett till set med en sån här skrubb, en tvål och en body lotion. Jag har faktiskt inte öppnat och luktat på de här, men min syster fick en likadan, så hennes har jag liksom luktat på. Så jag vet i alla fall hur de luktar. Den här luktar pepparmint, eller mint. Och den här luktar cherry. Jag tror att det var alla saker som jag kan visa upp. Det är två tröjor, men de ligger i tvätten. En ifrån Anton, där är en hund som har ett horn på sig. Och sen står det någonting med Time Part Unicorn. Någonting sånt jag kommer ihåg. Och sen så är det också ett helt vanligt vitt linne som jag har fått. Hoppas att ni gillar videon, och jag gör verkligen inte detta för att skryta på något sätt. Och jag vet att det är många YouTube som säger det i sina videos när de visar sina julklappar eller födelsedagspresenter eller andra gåvor som de har fått. Att de inte gör detta för att skryta, utan jag visar bara dessa saker för att jag liksom är glad att jag har fått dem. Och jag är verkligen tacksam för alla som har spenderat pengar på att köpa saker till mig. Jag hoppas att ni gillar videon. Klicka i så fall på gilla-knappen. Glöm inte att prenumerera och kommentera, så hörs vi i nästa video. Och imorgon är det nyårsafton. Jag kanske kommer göra en liten sån här vlogg. Follow me around nyårsafton typ. För det har jag gjort på julafton, men den har inte kommit upp än. För det var så svårt att redigera den. Men jag tror att den kommer imorgon också. Lite sent, men ja, det får ni tåla. Jag hoppas att vi ses i nästa video. Hej då!